plunder, we rifle and loot, drink up, be hearty, show ho. We kidnap and ravage and You får inte spela, why you no work? Levi. Ah, you work now. Levi! Damn you! Damn you! Ja, nu? Levi, inte väl bävin, vet jag. Levi! Esbern, vad ska du nu så gera? En Nu abort. har sad face. Åh. Ja. Wow. Wow. Wow, nuts bakgrund till dem man kör. Men wow. Åh, nej, nej. Oh my god. Loje. Jo. Nu nej, det var Svartkvitt down. bild Nu av nej, det två var får. down till först två bättre. Åh nej. Åh nej, bara så jag kan söka då. Esbern ska spoila det för dig. Bakgrund. Det är en kommer. Ja, svartkvitt mynt av 2 får. Okej. Slå lane, slap lane. Is this? Come on. What sheep is it? What a sheep. Took it down. They took my seats! I want my seats back. They took our job. They took it down. Så där. Vi är nästan för en chipsa pork. Är så sampling när kommer. Åh nej, jag ska vilja rymma ur det. What? Det ser snett ut. Kan jag? What the? Let's see. Oh. Ja. Oh. Klock. Åh, jag passar. Bra. There we go. Or En video! Okej. Nej, för bara lusta i det jag kan lägga. More. Okej. Okej. Also start Okay. items. Crafting. What? Jag tycker video med en Leo bara inte på med en Eva Andreas band som behöver hela. Det tackar. Låt oss låta i download. Så shit Leo. They took our job! They took our job! They took your job! They took our job! They took your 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 job! Nu startar vi först på snett. They took our job! They took our job! They took our job! They took our job! Så, They took our job! man kan tro att bara vara så quick search för Sarah. Payload. So there's this card with a bomb on it. Recommended for all skill levels. Oh, okay. King So of there's the this hill. bomb. Awesome, isn't it? The thing is... One team must control a single point until the time runs out. Coola mynter. Attack defense. Blue wins by capturing all points. Red wins by stopping them. Payload race. Payload race. Fight you Two to teams. death. 2 teams. 2 bombs. 2 tracks. Hilarity in shoes. Oh, but only one team will stand victorious. Vänta, ständ där. Oh no. Nej, åh. Förklara där om utläsare, game modes. Ja.
Det to beta! Ta då! Så, och bena. Jag skiter det med bara grisar alltså. Fotland väg. Okej. Så... Så här är en kärl serverer. Nej, Simon, det var tullefata. Men mynten är coolare att lugga. Dit, Nej. dit. Nej, Pyro Blue Mappower. Mappower. Här är också basic training. Det är rätt där training mode. Ja. Så det soldier akkurat exploderar trutcher och träsamt med det, vet du? Ja. Och så är det offline practice. Allt rätt till nästan, runt med Blue Pyro. Ja. Och här ska gång finns det mycket ting. Jag får nu Holo. Hallå! Det är jag bara Aj. Jo. Fuck man! Jag har funnit en holo. This is another holo. Nej. Det får ni. Hallå! Holo, jag har funnit en holo. You stay out of this, son! Don't you... Oh. I found a cave. Within another cave. I finished all of the magic Inception! gathering. Och jag bor i stor kämmersöpon. Är du? Lagging out! Jag ska hit, Det är säger. lag. Hålla där, vet du. Hej Esbern! Hej! Kom hit en tur in i den hålet, Simon! Okej. Esbern! Jag får börja då. Oh. Do not disturb our journey! I will. Son! You stay up! Okej, kom vi med. Hej! Jag får hålla. Hej zombie! Det var vi! Au! Au! Bittlar sig och hej zombie! Och hej god här! Wow! Det här med allt för dig att jag kan. Det är säkert. Ja, det var oj, jag skulle tjäna. Jo, det var inte bara. Jo. Hej! Ja, det är så jag menar vi ändrar med. Och hej zombie! Esbern. Det är en håla. In i en håla. Inception. Inception. Nej. Jag har funnit treasure, Louis. Treasure. Ja, där var jag skast, Louis. Ja, där var jag skast. Han har gjort kex. Treasure, Louis. Treasure. Jag får gärna... Jag fattar där, jag lämnar nu. It all happened so... Oh shit. Wait. Jag glömde något. Oh, så... Esbern, jag glömde något. Vad glömde du? Det kanske har varit crash hour och... Kom lev i en island. Kan du nå? Lev går med Mam, mig, ja. det är inte ta och lägga det mindre.
Esbern. Oh shit, vi tar finne. Nej. How could I forget my captain's cutlass? Oh yeah. You had it on you all along. Yep. Queen Lady Gaga så fuck. Oh shit. Kom igen. Jag har nog lärt göra TNT. Tack. Dun. Du är som akkurat i bjärka men jag väntar inte. Yep. Jag är för efter torches. Eller då är gera torches men ja. Jag får inte tjockse ut då. Några mat vi. Ja, jag brej. Och börja nu, jag har skickon. Never mind. Jag var inte brej men jag... du är torches, jag kan nu. Treasure, Lewis. Treasure. Det är neck more awesome. Simum. Det är neck more awesome här du inte driver en creeper. Du säger jag kan få ett gunpowder nu här och så... Och så har jag snart lite... Det är så klart hur awesome det har varit att dra på en creeper. Perfekt timing. Så där... Ja, det var perfekt. Fatality. Ta skogen. By the way, cover riches, no? Fyra play, ett gunpowder, fyra string, en iron ingot och 3 redstone. Oh my god, lost treasure! Jebba, mining pick på större snöre. Och vi lät oss hålla på frihet för pjörsmaks i cobblestone. Det är inte priority nu, det vi ska köra ship. Ja men, jag ska ta kol. Nice. Det är såhär... Stäck upp! Katta täckte som stäcka, men det kan ha varit det! Stacka! Ja, Simum, alltså. Jag tycker, jag hoppas på det här området. Oh you! Gott att du står oss där till gräva, Esbern. Gott att du störde det. Wow! Alltså, nej, extremt det. Jag följs av att det skulle stanna att så är ett annat följs av att det skulle stanna att det sa att det hände med att jag stäger en ponte och så sa oj, jag ska inte stanna ponten och fighta att Alex ta jag kommer av kanten där in ständigt alltså det är inte det. Det var pill på den lava du. La. Men det var skratt. Jag tog sagt några gånger. Ja, det är the usual. This will be the usual. Remember this day as the day that you almost captured Captain. Esbern. Jag får ner mummihållo. Du får ner mummihållo? Mummihållo. Mummihållo! Oh my god! Tack i hånden, varsågod! Ett litet hånden. Jag är långt om det. Jag får finna lever. Så tycker jag kan inte. Oj, lägg smakar långt eller. Annars ska bara teach att det är Teach vad omgått på med. Okej, kanske nu. Inte på er behöver. Jo, du går inte. Nej, är det aj? Du går inte. Det är bevisat det. What the fuck has joined the game? What the fuck did not leave the game? Yes. Yeah, Bill. Yes. Okay, I stand to leave the game. What the hell? What the hell, man? Levi, kan gå into det. Esbern. Jag har alltid annat grävande hål under hjörna så ständer jag där och han korsar packen och hötter tjänster. Ja. Cykligt. Men upp igen. Jag kommer just nu i. Och iron ingot. Hälften kolmon. Kolmon här. Titta har just en server så rycker det shit kommer att joina. Jag är just en ära gavel.
Kan vi gå? Jag ger bara nu. Fiskar ger min flintlock först då. Så. One step closer. Woo! Jag kan samtidigt. Dun dun dun! Intruder alert! Intruder alert! Red spies in the base! Jar! Matey! Oh! Yar, matey! Esbern?